Hej, välkommen. Micke Linjo här med en avsnitt av Hur bra blir serien där jag har simulerat 10 år framåt i FM 21 för att se hur bra våra svenska talanger blir. Och idag är det dags för underbarnet från Solna, Alexander Isak. När spelet börjar i 2020 så är Alexander Isak så här bra. Han är ju i Real Sociedad, eller Real San Sebastian som de heter på FM20, av copyright-orsaker. Bollmottagning och dribblingar och teknik, där är han stark. Är också snabb, oväntat snabb för att vara 190 cm lång. Och rätt rörlig också. Spel utan boll 16, speluppfattning 16 och finess 16. Så en anfallare som kan avsluta anfallen, men också en anfallare man kan använda i speluppbyggnaden. Spelar vi ett år framåt, har Isak gjort 10 mål på 19 matcher i Real Sociedad den här säsongen. Varit rätt bra, får man säga. Men inte utvecklat så där himla mycket. 2022 däremot så ser vi att de fysiska attributen börjar sticka iväg. Acceleration, balans, fart, smidighet och spänst, alla över 16. Och de psykiska attributen har blivit lite bättre också. Han saknar ju lite grann när det kommer till det tekniska spelet. Han är bra på vissa grejer men rätt kass på andra, framförallt när det gäller försvarsspelet. 2023 liknar 2022 i mångt och mycket. 10 mål den här säsongen också. Och fortsatt viss utveckling när det gäller psykiska och fysiska attribut. Men det händer inte super mycket. Till 2024 däremot har det hänt lite grann. Bollmottagningen och dribblingarna och tekniken är 16 eller bättre. Han gör 16 mål den här säsongen och börjar liksom växa ut till en nyckelspelare i Real Sociedad och börjar väcka lite intresse för klubbar runt om i Europa också. Real Madrid viskas om, Barcelona, Manchester United. Och 2025 då är han ännu bättre. 21 mål på 38 matcher i spanska ligan. Det får väl ändå sägas vara riktigt. Blir inte särskilt mycket bättre längre. 25 års ålder någonstans där avtar utvecklingen. Alexander Isak var 25. Det är ungefär så här bra han kommer att vara. Och till 2026. Då kommer den stora flytten. Det kanske inte är riktigt den flytten jag trodde. Eller som spelet ryktade om. Istället är det tillbaka till Borussia Dortmund. Klubben han kom ifrån när han gick i slut till Real Sociedad. Och han verkar fortsätta till 10-målsform. 10 mål på 4 matcher första säsongen i Borussia Dortmund. Och i den andra säsongen blir det 11 mål. Det är ungefär den här målproduktionen han har. Dock 63 mål på 88 landskamper i landslaget, vilket är helt osannolikt högt. 2028 passerar Alexander Isak 100 landskamper för Sverige, gjort 11 mål i EM-kvalet och också ett mål i EM. Ruggigt viktig för svenska landslaget och också rätt viktig för Borussia Dortmund. 29 år gammal, 2029, näst sista året i den här simuleringen, så fortsätter han att producera. Det är liksom ingen stopp på honom. 29 år gammal. Farten avtar inte, utan han jobbar på. Han är precis lika bra nu som han var när han var 24. Och sista året i simuleringen. Han har egentligen inte börjat bli sämre. Grundkondition 15 gör att han kommer kunna hålla uppe sina fysiska attribut rätt länge. Och det brukar ju vara de som börjar försämras först. 76 mål på 149 matcher för Dortmund, mer än ett mål varannan match. 82 mål på 114 landskamper för Sverige. Vilken vansinnigt bra karriär för Alexander Isak. Här skulle jag ta vilken dag som helst och bara springa. Om vi kollar på karriären då, så var det AIK till Dortmund som ni vet. Misslyckades ju där, eller fick aldrig riktigt chansen, eller hur ni nu vill se det. Men växte ut till en riktigt bra spelare i Real Sociedad och fick komma tillbaka till Dortmund. 25-26. Inte en säsong under 10 mål, utan har blivit bättre och bättre i Dortmund också.
10, 11, 17, 18, 20 mål. Kan han till och med slå det som 30-åring 2030, 31? Vi får väl se. Tittar vi på hans historik så har han vunnit Bundesliga 2 gånger och Tyska cupen 2 gånger. Han har också blivit utsett till årets skyttekung i La Liga 2 gånger. Kommer trea i Europeiska guldskon. Vunnit årets spelare i Tyskland. Han har blivit nominerad till världens bästa fotbollsspelare vid 2 tillfällen. Och också varit årets skyttekung i Bundesliga 2 gånger. Vilken karriär han har haft. Riktigt häftigt att se. Och 660 miljoner kronors transfer till Borussia Dortmund är nog karriärens höjdpunkt för honom. Det var allt för den här gången. Tack för att ni har kollat. Gillar du den här typen av material, se till att du prenumererar på kanalen. Ge videon en like. Det kommer komma ut nya sådana här varje helg från och med nu. Ha det så bra. Tack och hej.